Höstens utställning på Nationalmuseum handlar om landskapsmåleri och en dröm om livet i naturen från renässansen och fram till idag egentligen. De här landskapen utgår från naturen omkring Rom, utanför Rom, som man egentligen före dem tyckte var ganska skräpig och inte så intressant och lite farlig dessutom att röra sig i. Men de, så att säga, med konstnärlig blick så upptäckte de skönheten i den här naturen och skapade en slags drömbilder egentligen där allting kan utspela sig, hela världens historia, myter, kärleksaffärer, sagor och andra berättelser. Ett typiskt arkadiskt landskap är ett naturlandskap med lövträd, betande djur och ofta herdar och herdinnor. Kompositionen är ofta som i Claude Rains målningar att man står på en bergsluttning och i förgrunden finns några stora skuggande lövträd och sen utspelar sig en handling i mellangrunden, förgrunden och så ser man ut över ett slätt landskap med berg i fjärran och en soluppgång eller en solnedgång och ett ofta ett disigt ljus som gör att detaljerna blir mindre tydliga längre bort i bilden. I de här landskapen så utspelar sig ofta scener med små figurer och det är faktiskt så att man inte alltid vet vad de här föreställer, för ofta var det själva landskapet som var det viktiga för köparen. Och ibland har vi tur, då har konstnären antecknat på baksidan eller på någon teckning vad det är för handling i berättelserna. Men ibland får man faktiskt gissa sig fram. Arkadien var också en slags fantasilandskap på det sättet att här kunde erotiken ta sig former som inte var tillåtna på andra platser. Så herdar och herdinnor de förs bort och våldtas egentligen av gudar och gudinnor och av andra varelser. Och det här finns en hel tradition med ett slags pornografiskt material egentligen kan man säga i konsthistorien som också har en koppling till Arkadien. Vi visar exempel på det. En idé vi prövar i den här utställningen är att en konstnär egentligen behöver visa vad det är som är vackert i ett landskap för att människan ska upptäcka det. I 200 år så var det landskap, det klassiska landskap som Claude Lorrain och Poussin upptäckte i trakterna utanför Rom, det vackraste landskap man kunde tänka sig. Men under 1800-talet så skedde ett brott mot det här där den helt vilda naturen och naturen i det egna landet lyftes fram som det vackra. Konstnärerna i Sverige till exempel målade granskogar, björkstammar, berg och floder i Sverige och den svenska konstpubliken lärde sig att det här var ett vackert landskap och på det viset så förändrades också natursynen. Och den här relationen mellan konst och natursyn är någonting som vi försöker diskutera i utställningen. Ett känt motiv i den här traditionen är en grupp herdar som kommer fram till en grav och de läser en inskrift på den här graven där det står ett in Arcadia ego. Även jag finns i Arkadien eller även jag har levt i Arkadien och de faller i djupa tankar. Och det här motivet vill säga oss att döden är närvarande även där vi tycker att vi har det som allra bäst och utan några bekymmer. Men det kan också tolkas som att den som ligger i graven är
har också varit en lycklig herde eller en lycklig herdinna en gång tidigare, men nu ligger personen här i sin grav. Och det här blir en utgångspunkt för en slags läsning av de här motiven, som att det finns livets förgängelse finns även i de allra vackraste landskapen och i de allra vackraste miljöerna.